Men halli hallå, jag tänkte vi skulle ta och eh, kika på övningen 5.3 tror jag det är. Den i alla fall som handlar om styrsatser eller ifsatser. Tänkte i alla fall visa ett exempel på hur man skulle kunna tänkas göra den där uppgiften. Vi tar och eh, dyker in och eh, möts av eh, canvas-sidan. Scroller ner till eh, veckans övningar. Och På veckans övningar så har vi den om styrsatser. Nummer tre. Nummer tre skriver program som ber användaren att mata in en temperatur. Använd sedan en IF else för att avgöra om det är varmt, det vill säga över 25 grader, svalt mellan 10 och 25 eller kallt, det vill säga under 10 grader. Skriv sedan ut ett meddelande. Exempelvis så kan det se ut som så här. Ange en temperatur. 15 skriver man in och då blir utskriften Det är svalt. Tänkte jag, tänkte jag att vi skulle ta och eh, göra så jag gör som man brukar hoppar in i Visual Studio Code. Som du ser så har jag redan gjort ett Projekt, det vill säga jag har skrivit .NET New Console här så den biten är redan klar. Det behöver jag inte göra igen. Men filen är helt tom och det ska vi ordna upp. Till att börja med, allting måste finnas inom en klass. Så jag skriver klass, letar efter den med fyrkanten på. Då får jag lite hjälpkod. Trycker på tab. Så där. Den har gjort en klass med namnet uppgift 5.3, det vill säga samma namn som filen har. Sedan ska jag ha en main funktion det vill säga där programmet ska börja. För att inte behöva skriva allt det där skriver jag svm. Jag ser att jag kommer upp en, det kommer upp en sån här fyrkant runt den där och jag kan trycka på tab. De flesta fel man gör beror sig på att man har skrivit någonting fel. Så ju mer man kan undvika att skriva på tangentbordet, desto bättre är det. Så CL för att få upp glas och SVM för att få upp Static Void Main låter som en bra idé. Nu brukar jag min vana trogen lägga en kommentar här längst upp. Frågan som vi har för att jag inte ska behöva allt tabba fram och tillbaka. Så tar jag frågan som står. Och kopierar frågan. Tillbaka in i min kära VS Code. Och pastar in den frågan. Jag gör det lite tjusigt där också. Så för att jag inte ska behöva allt tabba mellan de här. Så skriver jag frågan här så har jag det på samma ställe. Okidoki, okej, okej. nu ska vi börja och koda ihop det här. Det första jag vill ha är att man ska kunna mata in sin temperatur. För att skriva ut texten på skärmen, att be någon mata in sin temperatur, skriver jag cv. Det här ser jag är en förkortning för .writeline, så Jag trycker på tab. och ange en temperatur. Så. Nu ska vi läsa in temperaturen från tangentbordet. Man ska skriva in temperaturen. Det finns någonting som heter konsole.readline. På samma sätt som vi har write line för att skriva ut så har vi readline för att hämta in. Så. Det man då skriver på tangentbordet vill jag ju naturligtvis kunna spara någonstans. Jag behöver skapa mig en variabel för det där. Jag skapar mig en string. Jag kallar den för input eller liknande. Den här inputen blir resultatet när man har skrivit in från tangentbordet. Ska vi se om jag kan stava rätt också. Som ni ser, stavar är böckit. Jag skriver i en och ser att här finns någonting förvalt. Så jag trycker på tab. Och nu blir det rätt. Sådär, input är lika med konsol.readline. Om jag inte visste att jag skulle skriva input där så kan jag hovra över readline. Här kommer hjälptexten upp. Converting null linter. Och så vidare. Konsol Readline läser in någonting från tangentbordet. Den läser in en string. Av den anledningen så har vi gjort en string input därför att konsol Readline kan bara läsa strängar. Men jag vill göra en temperatur. Temperatur är ett tal och det jag behöver göra är att göra om min temperatur i strängformat till en temperatur i ett heltalsformat en int. För att spara undan temperaturen så kan jag säga int temperatur. I den variabeln ska jag spara undan mitt svar. Så hur gör vi då för att få den här temperaturen? Jag börjar med att säga att temperatur är lika med, jag vill ju fylla den här variabeln med någon information. Och för att göra om en sträng till en integer så finns det någonting som heter en klass som heter int. Punkt och här ser vi en lista på alla saker jag kan be int om att göra. Av alla olika saker som den kan göra finns det någonting som heter parse. Pars betyder att den kommer att läsa någonting och försöka göra om den till en int. Stämmer alldeles utmärkt. Vi har ju matat in en input. Så int kommer att använda sin parse funktion, det vill säga läsa och försöka tolka det som finns i input. Så den kommer att läsa inputen, det som jag precis har skrivit in, läsa det som står där, försöka och parsa eller tolka på svenska kanske. Tolka det där som ett heltal. Om den lyckas med det kommer den att spara svaret i temperatur. Nu har vi gjort den krångliga delen av den här uppgiften skulle jag säga. Nästa del av uppgiften handlar helt enkelt om själva if-satsen. Jag vill kolla nu om det är varmt, svalt eller kallt. Vi börjar med varmt. Om... Temperatur. Observera att jag bara skriver så få bokstäver som möjligt eftersom jag är benägen att stava fel. TE behövde jag skriva. Och sen trycker jag på tab. If temperatur är över 25. I sådana fall vill jag skriva ut och för att skriva ut så skriver jag återigen cw och trycker tab. Och nu kan jag skriva ut texten. Det är varmt. I annat fall. else, If. Det vill säga annars. Om. Temperaturen är över 10 I sådana fall ska jag skriva ut texten. Det är svalt. Det är svalt. Om temperaturen inte är över 25 och heller inte över 10. Då kommer vi i övriga fallet så att säga. Övrigt eller els skriver jag helt enkelt som els. Och det jag skriver ut är det är kallt. Sparar det där. Så vad händer då här då? Okej, vi har en klass. Jag har en Static Void Main. Det här kan vara med eller inte. Spelar ingen roll i vårt fall. Jag kan sudda ut den så det ser det lättare ut. Du behöver inte göra det. Jag definierar in en sträng som jag ska hämta in från trendbordet med. Jag definierar även upp en Integer temperatur, det vill säga en heltalsvariabel som har med hur många grader det är. Jag skriver ut på skärmen, angiven temperatur. Jag läser från tangentbordet och sparar det som man skrev i tangentbordet i variabeln input. Så efter det där, när vi har kommit hit ner, så innehåller input det man skrev på tangentbordet. Nästa rad. Jag tar den här inputen, det vill säga det man skrev på tangentbordet, och försöker att parsa det, det vill säga tolka det som om det vore ett heltal. Om man har skrivit in att temperaturen är lyktstolpe kommer det här inte att funka något vidare. Har man skrivit på andra sidan att temperaturen är 34 så funkar det bra. Den försöker att tolka det man skrev som en temperatur. Okej okej, Kommer till sista delen. Den här temperaturen som vi skriver in. Om temperaturen är över 25 grader skriver vi ut det är varmt. Efter vi har skrivit ut det kommer programmet att avsluta. Men om temperaturen inte är över 25, kanske 14, då kommer vi på ELS. Så kollar vi, är temperaturen över 10? Ja, i det här fallet var den 10. Och då skriver vi ut, det är svalt. Om den inte är över 25 och heller inte över 10, då kommer vi i alla övriga fall att skriva ut, det är kallt. Så else matchar vi mot alla övriga fall. Jättebra! Jag sparar filen och eh, strax utanför skärmen trycker jag på Run without debugging. <hör> Kommer upp här nere. Ange en temperatur. Jag tror det stod 15 i frågan. Och eh, för vi nu trycker på Enter och kör det här så kan vi kolla om vi har rätt eller inte. 15 är eh, inte över 25. Det heller, ja eller rätt sagt det är inte över 25 men det är över 10. Så den borde skriva ut det är svalt. Jag trycker på enter och testar. Jajamän! Det är svalt. Och på det sättet så kan vi då göra för att eh, läsa in en siffra från tangentbordet i form av en sträng. Konvertera strängen till ett tal därför att det måste vi. if funkar inget vidare om vi if-satsar och kollar if temperatur är större än och så en, en sträng. Det går inte att göra det. Man måste kolla om det mot ett tal liksom. Så kollar vi det där och skriver ut det som verkar vara lämpligt. Så funkar. Jag är nöjd. Hej på space.